Amen. Vi ber tillsammans. Himmelske Fader, vi tackar och prisar dig för din nåd, Herre, som är ny varje morgon, Herre. Tack att vi får vakna i din nåd, Herre, och vi får leva i din nåd, Herre. Dag efter dag bär du oss, Herre. Vi prisar dig och vi ärar dig för det, Herre. Och vi tackar dig för att vi har fått samlas den här dagen inför ditt ansikte, Herre. Och vi är här för att prisa dig, Herre. För att ära dig, för att be och tillbe dig, Herre. Ja, vi vill lova ditt underbara namn, Herre. Vi vill lyfta våra händer inför dig, Herre. Vi vill öppna våra hjärtan inför dig, Herre. Och ta emot vad du vill ge oss, Herre. Ja, vi sitter med öppna hjärtan, Herre. Kom med din ande, Herre. Halleluja. Ja, låt din ande andas. Halleluja, rör mitt hjärta Gud. Tack för denna underbara bön som vi har fått sjunga ut, Herre. Vi ber om att detta ska ske i detta nu, Herre. Att du kommer med din ande och att du andas över oss, Herre. Halleluja, liv och kraft och styrka, Herre. Tack för ny glädje, tack för frid, Herre. Tack för kraft, Herre Jesus. Tack Jesus Kristus för ny styrka för någon, Herre Jesus. Tack för att ångest får ge vika och din frid får komma, Herre. Vi tackar dig och prisar dig för det saliga bytet, Herre. Tack att vi får lägga ner allt vårt elände, Herre, inför dig. Och vi får ta emot av allt ditt goda, Herre. Vi prisar dig och ärar dig för syndernas förlåtelse. Tack för evigt liv. Tack för rening i ditt blod, Herre. Tack att våra namn är skrivna i livets bok, Herre. Tack att vi har ett mål och en mening med våra liv, Herre. Tack för att vi är på väg någonstans, Herre. Vi tackar dig och prisar dig för hoppet om himlen, Herre. Och glädjen i Gud, Herre. Och glädjen i församlingen, Herre. Bland syskon, bland systrar och bröder en sån här dag, Herre. Kom och fyll oss, vi ber i Jesu namn. Och jag ber, helige Ande, att du ska hjälpa mig att förkunna det som jag tror att du har lagt på mitt hjärta för den här dagen. Hjälp var och en som är här och som vill ta emot att förstå och ta till sig i sitt hjärta genom din ande, vi ber i Jesu namn. Amen. Amen. Vi är ju inne i en böneperiod i församlingen. 40 dagar av bön och fasta. Och varje dag så är det någon som fastar också. Och vi ber tillsammans under 40 dagar på ett speciellt sätt. Vi ber för framtiden. Vi ber för församlingen. För varandra. För våra familjer och släktingar. Vi ber för vårt område. Vi ber för Stockholm. Vi ber för Sverige. Vi ber för missionsfältet. Vi ber ut över hela världen. Och vi nedkallar Herrens välsignelse, inte bara över oss, utan också över de människor som vi möter. Fantastiskt att få be speciellt och gå in i bön under en period så här i början av året. Det banar väg för hela resten av året, det skulle jag vilja påstå. Men som ni vet så vill ju Herren att vi ska leva ett liv i bön. Och idag handlar predikan om just detta. Bönens hus är överskriften. Och vi ska börja i Matteus evangeliets 21 kapitel, vers 12-13 läser vi i Jesu namn. Jesus kom in på tempelplatsen och drev ut alla som sålde och köpte där i templet. Han välte växlarnas bord och duvförsäljarnas stolar och sa till dem, det står skrivet, mitt hus ska kallas ett bönens hus, men ni har gjort det till ett rövarnäste, säger Jesus. Och det här är ju en av de gånger då Jesus är verkligen är arg. Det är härligt att konstatera att det står i Bibeln att Jesus var utan synd. Men arg kan man tydligen få bli utan att synda. Eller hur? Paulus säger ju det att om ni blir arga så se till att ni inte syndar. Det är inte ett lika med tecken att vara arg och att man syndar, alltså med andra ord. Man kan vara arg och Jesus, han var arg. Han var heligt vred. Han såg att det som Gud hade en helt annan tanke och plan för hade blivit en plats för alla möjliga olika månglare, stod det tidigare. Jag tycker det är ett jättebra ord. Därför att försäljare, det kan ju vara ärliga personer. En månglare, det är en försäljare som är oärlig också, som tar ut alldeles för mycket betalt, som är ockrare, som saltar notan också. Och som lurar människor och använder den här platsen och människors längtan efter att tillbe, längtan efter att offra till Gud. Detta spelade de på för egen vinning och ville tjäna pengar på. Förfärligt, eller hur?
Och dessutom så kunde de inte ens hålla sig utanför tempelområdet, utan de hade fått flytta in på själva tempelplatsen. Alltså när man redan har renat sig och kommit upp på den här platsen då på den tiden för att man skulle tillbe, då möts man av detta sammelsurium av människor som skulle köpa och sälja och tjäna pengar på det här med offertjänsten. Och Jesus, han reagerar på det här. Han blir arg. Det står i ett annat av evangelierna att han gjorde en piska av tjockt rep. Och han gick runt där. Det här är härligt. Jag gillar ju det här i Jesusfilmerna när de verkligen spelar ut det här. Han välter borden där och alla, oj, Jesus är väl snäll. Så det reagerar en del idag också, men Jesus är ju snäll. Han är inte snäll, han är god. Det är skillnad. Jesus blir arg, han reagerar, han blir heligt vred. Han välter borden, han driver ut dem ur templet. Det här ska inte vara ett rövarnäste, säger han, det ska vara ett bönens hus. Och han citerar ju här en profetia från Gamla testamentet där Herren själv säger att mitt hus ska kallas ett bönens hus för alla folk. Underbart. Det är ju någonting som vi har fått över vår församling också, vilket är helt underbart när man tänker på det. Templet var alltså en plats, en fysisk plats dit man kom för att be. Det var ett hus. Och det skulle vara en plats av renhet. Det var noga med det. Där skulle man tillbe Herren. Guds närvaro fanns i det allra heligaste. Och det är en geografisk plats som man begav sig till. Det var inte så att det var obetydligt, utan man begav sig flera gånger per år. Så gick man till Jerusalem för att tillbe. Och det är intressant att se att när Guds folk var i exil, till exempel i Daniel, när vi läser om Daniel, så står det ju att han bad 3 gånger per dag. Han fortsatte i den här rytmen som man hade som en tillbedjare på den tiden, att man bad 3 gånger om dagen. Men det står att han öppnade sitt fönster mot vad då? Mot Jerusalem, precis. Han öppnade fönstret mot templet, mot Jerusalem, mot platsen där Gud var. Där Guds närvaro var. Fast han var i exil och levde i fångenskap. Långt därifrån så öppnade han sitt fönster mot det hållet. Där var platsen. Och det var ju inte så att man var tvungen att vara där vid templet för att Gud skulle uppenbara sig. Ni vet att Gud uppenbarar sig på många olika platser. Men det fanns någonting med platsen också. Som är så tydlig att Daniel väljer att öppna sitt fönster åt det hållet och han bad 3 gånger om dagen. Trots att han var dödshotad på grund av det. Och så kommer korset, Golgata. Jesus vinner seger. Han uppstår från de döda. Han besegrar fienden. Och när Jesus dör så står det att templet, förlåten i templet rämnar mitt itu. Det vill säga nu är vägen öppen in i det allra heligaste, in i Guds närvaro. Det är en präst en gång per året fick gå in. Där kan var och en gå in genom Jesus Kristus. Han är förlåten, hans kött står det, är förlåten. Och genom honom kan nu var och en komma in i denna härlighet och Guds närvaro. Men trots det så fortsätter den första församlingen att gå till templet. Har ni tänkt på det? Det är intressant, eller hur? Apostlagärningarna 3 och 1. Petrus och Johannes var på väg upp till templet vid bönetimmen, den 9:e timmen. Alltså 3 på eftermiddagen. Första timmen är 6 på morgonen. 9:e timmen är 15 eller 3 på eftermiddagen. Då var de på väg upp till templet. Det står ju också lite tidigare i Apostlagärningarna att den första församlingen samlades i hemmen, men man samlades också i templet. De fortsätter alltså att gå till den här platsen som var avskild för bön och för Guds härlighet. Efter Golgata kors fortsätter de med det. Det är intressant, eller hur? Jag tror vi kan lära oss om det, någonting av det, och det kommer jag till alldeles strax. Så det här är inte längre det gamla förbundet de befinner sig i, utan de är i det nya förbundet. Och efter pingstdagen, efter andeutgjutelsen, så fortsätter templet att vara ett böneplats. De kunde ju be var som helst, eller hur? Men de väljer att gå upp dit till denna avskilda plats för att be. Och jag tänker att det är så vi ska se på våra församlingar och våra kyrkor också. För även om det är så att det är församlingen som är templet idag, vi kommer dit alldeles strax,
så är byggnaden och platsen också speciell. Platsen har fortfarande en betydelse för tillbedjan och Guds närvaro. Jag tror att vi lurar oss om vi säger att det spelar ingen roll vad som händer i kyrkan. Man kan hyra ut kyrkan till vad som helst. Och sen dagen efter kan man ha gudstjänst. Nej, det tror inte jag. Du får gärna säga om du tycker något annat. Men jag tror inte att det är så. Jag tror inte att Gud har tänkt så. Jag tror att platser också har betydelse. Det är framförallt för att vi samlas som Gud är här. Det beror inte på själva lokalen, jag vet det. Men det finns någonting med en plats. Jag kommer till alldeles strax lite mer angående det. Och platsen där vi samlas ska vara ett bönens hus. Det ska vara en plats av tillbedjan, av lovsång, av bön, av förkunnelse, av uppbyggelse. Det som har med Guds riket att göra. Det var så de tänkte som byggde församlingen här en gång i tiden. När man planterade den här församlingen så planterade man en församling och man byggde ett hus. Några av er var med här. Jag tittar på dig, Margareta, till exempel. Leif, du har målat alla lister 1979. Ja. Inte alla. Så avskilde man den här platsen för att det här skulle vara en gudsrikets plats. Det här skulle vara ett hus till Guds ära. Här bad man om att många människor skulle bli frälsta. Och hit kom Georg Gustafsson, den store väckelseevangelisten och pastorn på den tiden. Och profeterade att här ska människor från hela jorden bli frälsta och ta emot Jesus Kristus. Och då tänkte de att nu överdrev han nog i alla fall. Men se hur det ser ut idag. 40 nationer finns det representerade i vårat medlemsregister. Det här är en plats som är avskild för Herrens verk. Och jag tror man lurar sig när man tänker att lokalen har ingen betydelse. Man ser att den första församlingen, de vände sig till templet, de gick dit upp, de fortsatte i den här ordningen, den goda ordningen att regelbundet be. Vid tiden då man ber, står det i förra översättningen också. Härligt. Vad finns det för moderna exempel på det här? Ja, det finns ju jättemånga. Men om vi tänker på pingstväckelsen och Azusa Street, så var det ju så att människor åkte dit från hela världen för lite drygt 100 år sedan, 120 år sedan snart. Därför att anden var utgjuten på en plats. I en församling, absolut. Det är klart att det hade med folket och församlingen att göra. Men det var på den platsen som Herren verkade. Och de som åkte dit, de blev drabbade av denna ande. Och de tog det vidare ut i hela världen. Idag är pingstväckelsen en världs... liksom, ja, det finns över hela världen. Men det började på en plats. Det var som Guds närvaro i Azusa Street. Vi hade ju möjlighet att åka dit på 100-årsjubileet, jag och Karin där. Och då fick vi höra mycket om det här och hur det var på den tiden och så vidare. Och det var inte ovanligt att brandkåren larmades därför att de sa att byggnaden brann. Folk sa att det brinner i den där kyrkan. Många, många gånger så ryckte brandkåren ut därför att människor hade sett hur eld for upp och det var stora flammor. Det var som att hela huset var satt i brand. Och när brandkåren kom så, nej, det brinner inte. De har gudstjänst där inne. Och oerhörda tecken och under av inte vanligt slag, som du står på ett ställe också, skedde. Och andutgjutelsen spred sig. Prisat var det Herren, så kom den till Sverige också. Tänk att det fanns en man som hette Levi Petrus som tog emot och förstod att det här är Gud. Det här är Gud. Nu går vi in i den sista tiden. Han börjar med att skriva en bok som heter Jesus kommer snart. Han såg det här som ett tidstecken. Att Guds ande ska utljusas över allt kött, över söner och döttrar, tjänare och tjänarinnor och så vidare. I Pensacola, där det var väckelse på 90-talet i USA, genom en evangelist som hade bett och fastat och ropat till Gud i åratal om detta enda. Jag vill inte tjäna dig om inte jag får uppleva en väckelse. Och på fars dag av alla dagar så bröt väckelsen ut där. Han hade en möteshelg som de flesta evangelister som åker runt och predikar där. Och sen nästa gång någon annanstans och nästa gång någon annanstans, nästa gång någon annanstans. Men han bar det här i sig. Gud, låt mig få uppleva väckelse. Och i den här församlingen i Pensacola så fanns det en pastor som bar samma längtan. Och de fann varandra den där helgen. Och det var en möteshelg. Och på söndagen på fars dag
så kom Guds ande över församlingen på ett sätt som gjorde att de inte kunde sluta. De var tvungna att ha, bara fortsatte gudstjänst efter gudstjänst efter gudstjänst. De fortsatte till nästa helg. De sa vi får förlänga en vecka. Han bokade av allt annat som var inbokat. Och de förlängde en vecka till, en månad till, ett år. Det pågick i flera år i Pensacola i USA. Och folk åkte dit från hela världen. Också sådana som hade varit kristna hela livet. Pastorer och predikanter som rusade fram och kastade sig framför scenen i syndanöd. Och för att de hade tappat passionen och glädjen i sin tjänst. För att Gud var på en plats och verkade. När jag var i Indonesien för ganska många år sedan nu, det kanske är 15 år sedan. Så var vi på missionsresa, jag, Gunnar Svan och en broder, Bosse från LP. Vi åkte till Indonesien och skulle besöka församlingarna där. Och vi skulle gå på gudstjänst i Jakarta. Så kommer vi in i pingstförsamlingen där. Och det här är alltså, du kommer knappt tro att det är sant. 5:30 på morgonen kom vi till kyrkan. Därför att den första gudstjänsten började 6:00. Och sen hade man en 8:00 och sen hade man en 10:00 då. Och vi tänkte ju det, han hämtade oss, vi hade inte fått någon frukost ens på hotellet för det var ju liksom ingen hade vaknat liksom. Han hämtade oss 5 på morgonen och vi åkte direkt till kyrkan och tänkte det är väl inte en människa där och så kommer vi in och så är det nästan fullsatt i hela kyrkan. Och folk stod upp, en del låg ner på golvet, andra låg på knä, många grät, det var lovsång, någon som ledde i lovsång och det var en tillbedjan och en bön och en atmosfär som jag aldrig kommer att glömma. Det var som att gå in i en vägg av Guds härlighet. Och så fort vi kom innanför dörrarna så började vi alla tre att prisa Gud. Jag började tala i nya tunga, jag kunde inte bara, det var bara direkt så här. Gick in i Guds, i den här atmosfären så började vi prisa Gud allihop och tårarna rann. Det var en sån oerhörd Guds närvaro. Och det var fantastiska gudstjänster. Gunnar Svan, han predikade på alla tre gudstjänster. Så drack vi te emellan. Helt fantastiskt. Gud gjorde någonting på en plats. Ja, men det har med församlingen på den platsen att göra kanske du säger. Ja, det har det. Men det är ändå så att Gud gör saker på geografiska platser. Och det har betydelse. Jag vill bara säga det som en inledning här angående bönens hus. En miljö och en atmosfär av bön och tillbedjan. Det ber jag om att den här församlingen ska ha. Att vi själva ska vara bärare av det. Men att det ska vara den atmosfären när man kommer hit. Det är min dröm och min längtan. Mitt hus ska kallas ett bönens hus för alla folk, säger Jesus. Och ni måste tänka på det också. Och vi, alla, måste tänka på att folk som inte är troende, de ser det här som ett Guds hus. Så när det händer allt möjligt i kyrkorna så förstår inte folk det. Det här är ju jättekonstigt. Är inte det här ett Guds hus? Då är det stenarna som ropar. Okej, Apostlagärningarna 4:31. Nu går vi över i en ny fas av predikan här. När de hade bett skakades platsen där de var samlade och det uppfylldes alla av den heliga ande och förkunnade Guds ord med frimodighet. Nu är de inte i templet, de är någon helt annanstans och där utgjuts den heliga ande och så var det ju också på pingstdagen i den övre salen. Det är inte i templet, det är på en annan plats. Nu är de på en annan plats så de måste inte vara på templet, i templet för att be, de är någon annanstans och anden kommer, anden utgjuts över de församlade. De uppfylldes av den heliga ande igen. Det här är ett härligt exempel på att vi behöver få uppleva det här gång på gång, hörni. Inte bara en gång att vi blir fyllda med den heliga ande. Vi behöver uppleva det här igen. Den första församlingen som var med på pingstdagen, hallå! Behöver bara en liten tid efteråt uppleva samma sak. Att hela platsen där de var skakar. Och alla blir uppfyllda av den heliga ande igen. De var ju redan uppfyllda. Vi behöver få uppleva det här igen, kära vänner. Det är det Paulus säger, låt er uppfyllas av helig ande, säger han. Istället för att berusa oss med vin och allt annat som kan berusa en människa i den här världen så ska vi låta oss uppfyllas av helig ande. Och det får de uppleva igen här. De är samlade och där de var, där församlingen är, där verkar Gud. Prisat vare Herrens namn.
Nu läser vi första Korinthierbrevet 3, vers 16-17. Vet ni inte att ni är Guds tempel och att Guds ande bor i er? Om någon fördärvar Guds tempel ska du, Gud, fördärva honom. Guds tempel är heligt och det templet är ni. Det var tydligt nog, eller hur? Så här är det nya förbundet. Det är så Gud ser på det. Templet i Jerusalem står inte kvar. Tempelplatsen som vi läste om, den kan man besöka. Men templet är inte kvar. Det revs 70 år efter Kristus. Nu är det vi som är den heliga andes tempel. Det är vi som församling, men också som personer ska vi se, som är bärare av Guds närvaro. Det är vi som är andens tempel. Och här står det, vet ni inte att er kropp är ett tempel för den heliga ande som bor i er, som ni har fått av Gud? Ni tillhör inte er själva. Det är nästa vers här nu alltså. Första Korinthierbrevet 6, 19-20. Jag läser en gång till. Eller vet ni inte att er kropp är ett tempel för den heliga ande som bor i er och som ni har fått av Gud? Ni tillhör inte er själva. Ni är köpta till ett högt pris. Ära då Gud med er kropp. Tänk nu på detta, att mitt tempel eller mitt hus ska kallas ett bönens hus. Då handlar det här plötsligt inte bara om templet i Jerusalem som inte står kvar. Det handlar heller inte om Pingstkyrkan i Bredäng eller någon annan lokal eller kyrka. Utan det handlar om dig och mig plötsligt. Var det bara Angelica som tyckte det var härligt? Du är ett bönens hus. Och vi är tillsammans ett bönens hus, eller hur? Vi är levande stenar. Ett andligt bygge, säger Petrus i sitt första brev, eller hur? Och vi bildar ett hus där Herren trivs och där Herren vill vara. Gud är och verkar bland sitt folk, prisat vare Herrens namn. Och då är det viktigt att det är ett bönens hus. Att ditt och mitt tempel, vi tillhör inte oss själva, läste vi just. Vi är friköpta. Priset är betalt. Här stod det, ni har blivit köpta med ett högt pris, står det här till och med. Det högsta priset som man bara kan. Jesus gav sitt liv för dig och mig. Vi tillhör inte oss själva, vi tillhör honom. Och du och jag är med våra kroppar ett levande tempel, ett mobilt tempel, var det någon som sa. Ett vandrande tempel. Du går omkring och är bärare av Guds närvaro. Och Herrens vilja för dig och mig, det är att det ska vara ett bönens hus. Amen. Först och främst. Ett bönens hus. Halleluja. Vi läste här att anden bor i oss. Det är inte så att anden hälsar på. Det här har jag sagt förut, men jag gillar den här liknelsen. Du och jag är inte en sommarstuga. Dit anden kommer lite nu och då. Och helst när det är fint väder. Utan du är ett permanent boende för den helige ande. Han bor i dig. Det är fantastiskt alltså när man försöker ta in det, vad det innebär. Att den helige ande faktiskt bor i dig och mig. Varför då? Jo, därför att du är ett tempel, står det, åt den helige ande. Och Gud bodde i sitt fysiska tempel. Han fanns i det allra heligaste. Gud var där. Arken stod där inne. Och Gud uppenbarade sig där för Israels folk och i tabernaklet innan. Och på samma sätt så vill Gud uppenbara sig i och genom ditt och mitt liv. Det här är oerhört stort när man tänker på det. Och därför så ska vi tänka på oss själva som ett bönens hus. Underbart, eller hur? Men nu kommer vi tillbaka till det här att Jesus drev ut månglarna ur templet. Nu börjar det bli jobbigt här, eller hur? Finns det månglare i ditt och mitt tempel? Finns det en massa saker så att det som var tänkt att vara bönens hus istället har blivit ett rövarnäste? I mitt tankeliv, eller i mina prioriteringar, eller med mina ord. Jag har några av de här bibelorden som talar om det. Låt oss börja med tanken. Filipperbrevet 4:8. För övrigt bröder, allt som är sant och värdigt, rätt och rent, allt som är värt att älska och uppskatta, allt som kallas dygd och förtjänar beröm, tänk på allt sådant. Här säger Bibeln klart och tydligt vad vi ska fokusera vårt sinne på. Det är det som är
rätt och rent, sant och värdigt, värt att älska och uppskatta, som kan kallas dygd eller förtjäna beröm. Alltså positiva och goda saker ska finnas i ditt och mitt sinne. Det är det vi ska fokusera på. Det andra, kära vänner, ska vi göra en piska av ett kraftigt rep och driva ut. Kan vi vara lite brutala här nu och tänka på Jesus? Hur irriterad han blir när han välder runt de här borden och duvorna flyger. Och ja, ni vet, ni har väl sett någon av de här filmerna. Eller så kan du se för din inre syn hur det var. Alltså. En stor piska av ett kraftigt rep. Alltså. Det är ju, då höll sig folk undan. Alltså. Tänk dig att ha den inställningen i mitt eget tempel. I ditt eget liv, i ditt eget tankeliv. Det här, det hör inte hemma i mitt tankeliv. Klassiken som Martin Luther lärde oss för 500 år sedan. Det är inte ditt fel om en duva landar på ditt huvud. Men det är ditt fel om du låter den bygga bo på huvudet. Och hämta kvistar och hålla på och greja. Och nu ska jag här. Och jobba och greja. Och sen lägga ägg också. Så det blir nya. Låt oss ta någon värre fågel, en skata. Då är det ditt och mitt fel. Eller hur? Det är liksom när tanken får rot och får plats. Och får inflytande över mitt liv. Det är då jag har gjort fel. Va? Det är inte ditt fel om du får en jobbig tanke. Men gör som du skulle ha gjort om en skata landar på ditt huvud. Tony, kan inte du demonstrera en gång? Kom och ställ dig här nu. Nu ska Tony få visa. Tony, det kommer en stor och ful och raggig och lite smutsig skata och landa på ditt huvud. Hur gör du då? Ja, precis. Tack ska du ha. En applåd till Tony. Så, förlåt Tony. Ja, det är fint. Det är så vi ska reagera när vi får tankar som inte stämmer överens med det här vi just läste. Eller hur? Driv ut månglarna. I vårt tal, vad säger Jesus där? Huggormsyngel, hur skulle ni som är onda kunna säga något gott? Vad hjärtat är fullt av, det talar munnen. Här talar han ju till fariseerna och skriftlärda som han var mycket irriterad på. Och som tyckte att de var väldigt duktiga och bättre än alla andra framförallt. Och sen kommer den här förlösande. Vad hjärtat är fullt av, det talar munnen. Sätt en vakt med min tunga, ropar kung David. Varför då? För det har betydelse. Jesus säger det är inte det vi stoppar i oss som gör oss orena. Det är det som kommer ut ur munnen som gör en människa oren. Som gör hjärtat orent. Vad vi säger, vad vi talar om varandra, till varandra och så vidare. Här har vi saker som vi behöver driva ut. Amen. Blicken talar Jesus om. Matteus 6 och 22-23. Ögat är kroppens lampa. Om ditt öga är friskt får hela din kropp ljus. Men om ditt öga är sjukt ligger hela din kropp i mörker. Om nu ljuset inom dig är mörker, hur djupt är då inte mörkret? Det är illa, eller hur? Är det någonting som är attackerat idag så är det våra ögon. Eller hur? Sinnena och intrycken och det vi ser. Skärmarna. TV:n, datorn, mobilen, paddan. Överallt i hela samhället. Så är det en oerhörd utmaning med den här första versen ifrån Filipperbrevet om att tänka på det som är rätt och rent. När man lever i det här samhället. Jag tror Gud har stor barmhärtighet och förståelse för det. Men jag tror att du och jag behöver be Gud om kraft. Att låta våra ögon se på rätt saker. Och inte tillåta våra ögon att se på det som är negativt och som inte bygger upp och som drar ner. Som är synd, som är av mörker. Otukt och orenhet. Som dräller över hela den här världen. Oerhörd utmaning idag. Och Jesus säger att ögat är kroppens lampa. Vilken oerhörd vers det här är, eller hur? Om ögat är friskt så får hela kroppen ljus. Men annars så ligger kroppen i mörker.
Och vad läste vi om kroppen? Jo, din och min kropp är ett tempel åt den helige ande. Ett tempel åt den helige ande. Det här är så viktigt. Driv ut månglarna. Se till att du driver ut månglarna. Som gör ditt bönehus till ett rövarnäste. Ögat. Handlingen. Det sista. Psalm 41 och vers 5. Jag säger, Herre, förbarma dig över mig. Bota min själ, för jag har syndat mot dig, säger David. David insåg att hans synd hade gjort honom skadad i själen. Synden skadar själen. Så är det bara. Ibland så tänker vi, ja, jag har syndat, men nu har jag bett Gud om förlåtelse, så nu är allt bra. Det är första steget. David, han ber en tillbön. Bota mig, Herre, säger han. För jag har syndat mot dig. Han inser alltså att när han har syndat så blir han skadad i själen. Då behöver man inte bara få förlåtelse för det. Det är det första. Men sen behöver du be Herren om att han ska bota din själ också. Amen. Eller hur? Det hade du ju bett om du var skadad fysiskt. Vem går inte till läkaren om man har fått liksom skurit upp hela handen? Det är samma sak med själen. Vi måste tänka likadant med själen. Nu måste jag göra någonting åt det här. Jag har syndat mot dig, säger David. Bota mig. Bota min själ, säger han. Alltså det vill säga mitt inre. Det som skadas av synden. En del tycker det här är jobbigt kanske, men jag upplever att anden bara trycker mig att vara kvar vid den här punkten en liten stund. Synden skadar själen. Det är synden som separerar er från Gud, säger Jesaja. Eller hur? Syndens lön, säger Paulus, är döden. Men Guds gåva är evigt liv genom Jesus Kristus. Vi måste förstå vad synden gör i vårt liv. Det förstör livet. Det är inte bara att det är fel, att Gud tyckte jag gjorde fel nu. Synden är fruktansvärd. Den förstör ditt liv. Och du blir skadad i din själ när du syndar. Och då måste man be Gud om förlåtelse. Och man måste be Gud att bota. Bota min själ. Som David ber här. För jag har syndat mot dig. Käre Gud. Det här är viktigt. Så viktigt. Och vi skulle kunna tala om många andra saker också. Men jag väljer att lämna det därhän. Att bara kunna konstatera. Att det kan vara så att även i ditt och mitt liv så har det blivit ett rövarnäste ibland istället för ett bönens hus. Och då behöver vi säga, Herre, kom och driv ut månglarna ur mitt tempel så att jag kan få vara ett bönens hus som kommer många människor till välsignelse. Låt oss läsa nu i Uppenbarelseboken som sista vers här. Uppenbarelseboken 5:8. Och när det tog bokrullen följde fyra varelserna och de 24 äldste ner inför lammet. Var och en hade en harpa och skålar av guld fulla med rökelse som är de heligas böner. Fantastiskt, eller hur? Så den rökelse som går upp till tronen, det är de heligas böner. Och rökelsen, var tändes den någonstans? I templet, eller hur? I templet. Och rökelsen skulle alltid vara tänd. Den skulle gå upp och det skulle stiga en rökelse mot himlen hela tiden. Det gjorde man i hundratals år i Israel, så steg denna rökelse upp. Och efter korset, prisat vare Herren, när församlingen föds, så står det talas om att denna rökelse, det är bilden på de heligas böner, dina och mina böner. Den rökelse som du och jag har tänd i vårt inre, i vårt böneliv, i vårt intima möte och böneliv med Herren själv. Det är en rökelse, och då står det också en väldoft inför Gud som behagar Gud. Så när du öppnar din mun till bön, i all enkelhet, om du är hemma eller på jobb eller sitter i bilen, var du än är och vad du än gör, när du ber så är det en rökelse som stiger upp till tronen och som samlas i skålar. Det här är en härlig bild, eller hur? Ibland brukar man be att Herren ska
ösa ut böneskålarna, eller hur? Och att bönesvaren ska komma. Jag tycker det här är en sån vacker bild. De heligas böner är som en rökelse. Det vill säga, det känns i himlen, eller hur? Det är en doft. Det luktar fantastiskt gott. Det är någonting som märks av. Det är någonting som är kvar. Och det är någonting som Gud alltid kommer att komma ihåg. Dina och mina böner. Mitt hus ska kallas ett bönens hus för alla folk. Prisat vare Herrens namn. Detta är vi kallade till. Och jag tror att vi ska be om det. Att vi får vara en sådan plats. Det som hände på Azusa Street eller i Indonesien eller i Pensacola, det kan hända här. Det kan hända här. Pingstkyrkan i Bredäng skulle kunna få vara bärare av en sådan väckelse. Det tror jag. Om jag inte trodde det så skulle jag be någon annan ta över den roll jag har idag. Så är det. Men det börjar alltid i bön. Det är bönen som är nyckeln. Det är egentligen den enda gemensamma nämnaren för alla väckelser. Det är bön. Sen finns det alla möjliga olika parametrar. Men bön är gemensamt. Så jag hoppas att du vill och kan ta till dig det här. Och att den här predikan inte blev svårförstådd eller så. Ska det vara ett hus eller en kyrka och ett tempel? Och jag är templet. Sen var han van, men de var ju i templet och så vidare. Jag tror att ni förstår. Amen. Vi ber tillsammans. Herre, vi tackar dig och prisar dig. Tack att vi får vara levande tempel, Herre Jesus. Och tack att den här platsen också är avskild för din härlighets skull, Herre. För ditt rikes skull, Herre. En plats av bön och tillbedjan, Herre. En plats där människor ska bli frälsta, Herre. Bli helade, upprättade och befriade, Herre. Döpta i vatten och helig ande, Herre. Hela den här platsen är planerad för att ditt rike ska gå fram bland människorna i det här området, Herre. Vi tackar dig och prisar dig för den här kyrkan, Herre. För den här platsen, Herre Jesus. Och tack, Herre, för var och en som har varit en del av den här församlingen, men som nu är hemma hos dig, Herre. Som är hemma hos Herren, men som tjänade dig på den här platsen, Herre. Som var med och byggde det här huset, Herre. Som bad fram alla medel, Herre. Som bad fram, Herre, alla som har blivit frälsta genom åren, Herre Jesus. Alla som har burit i bön, Herre. Alla som har burit med sin ekonomi, Herre. Med sin tid, med sin kärlek, med sin engagemang, Herre Jesus. Tack för alla oss som är här idag, Herre, och tjänar dig på den här platsen, Herre. Tack att du har kallat var och en som är här att vara här, Herre. Halleluja, och vara del av den här gemenskapen, Herre. Herre, jag ber att vi ska få vara goda förvaltare av det som andra har sått, Herre. Och jag ber att vi ska få skörda det som andra har sått, Herre Jesus. Att vi ska få skörda, Herre, det som är sått i tårar, Herre, ska vi få skörda med glädje, säger ditt ord, Herre. Och jag tackar dig och prisar dig, Herre. Också många i den här församlingen har fått gå igenom tuffa tider. Det har varit tuffa tider och det har hänt mycket, Herre. Vi har haft sorg i församlingen, Herre Jesus. Det har varit andra saker. Det har knakat i relationer kanske. Eller du har haft det svårt ekonomiskt eller med hälsan. Det har varit mycket olika saker. Men jag tackar dig för att du säger, Herre, idag att det som ni har sått med tårar ska ni få skörda med glädje. Ni ska få skörda med jubel. Därför att natten, den håller bara under en liten tid. Men om morgonen kommer jubel. Halleluja. Jag tackar dig för det, Herre. Tack Jesus, weeping may endure for a night, but joy will come in the morning. Jag tackar dig, Herre, för att morgonen kommer, Herre. Tack för att morgonrodnaden ska gå upp över vår församling, Herre. Din sol ska gå upp, Herre. Din klara sol, Herre Jesus. Halleluja, Jesus. Över flera personer som har haft tuffa tider de sista åren ska du låta din gryning komma, Herre. Du ska låta, Herre, din gryning och din sol gå upp, Herre. Halleluja, det som har varit tårar ska bli glädje, det ska bli jubel, det ska bli skörd, Herre, för ditt rike. Jag prisar och ärar dig, Herre. Och må detta vara ett bönens hus, Herre Jesus, i alla dagar, Herre Jesus. Till den dag då du återkommer, Herre Jesus.
Och vi ska få bo med dig för alltid, Herre Jesus. Så ber vi att det här ska få vara en plats för bön, för tillbedjan, Herre. Där man lovsjunger dig, där man prisar dig, där man ärar dig, Herre. Och jag ber för var och en av oss också, Herre. Jag tackar dig för att du har tagit din boning i oss, Herre. Att vi alla får vara tempel och att vi får tända rökelse för dig, Herre Jesus. Som när man tänder ett ljus på morgonen, Herre, så får vi tända rökelsen, Herre. Halleluja, och låta den gå upp till dig, Herre. Och vi bara lovar och ärar dig, Jesus Kristus. Vi prisar dig och vi ärar dig, Herre. Tack för denna underbara möjlighet, bönens möjlighet, Herre. Tack för bönens väg, Herre, som är segervägen, Herre Jesus. Halleluja Jesus Kristus. Halleluja Jesus Kristus. Halleluja Jesus Kristus. Halleluja Jesus Kristus. Åh, vi bara lovar dig och ära dig, Herre. Vi lovar dig och ära dig, Herre. Halleluja. Någon mer leder i bön nu. Pia, du står upp och med lyfta händer. Nu leder du i bön. Halleluja Jesus. Prosrochara basara kateria karalaba.